start får börja. Nu är det då vittnesförhör med Abdi Shakur, Mustafa Girda, och det är det första åklagaren som frågar. Hejsan. Tjena. Jag tänkte att du kunde få börja med att berätta lite grann om dig själv, vad du heter, hur gammal du är, vilken skola du går på. Ja, Shakur heter jag. Jag går på amerikanska gymnasiet i Uppsala. Jag studerar där. Jag spelar basket och jag är 17 år gammal. Du är 17 år gammal? Mm. Yes. Och jag har förstått att du känner en kille som heter Buruk som ska komma hit lite senare. Det stämmer. Det stämmer. Känner du också Camillo? Ja. Mm. Och hur känner du Camillo? Camillo var en klasskamrat i amerikanska gymnasiet. Mm. Alltså han gick i min klass. Så det är där jag känner honom. Okay. Umgicks ni någonting utöver, utanför skolan? Eller var det i skolan? Nej, inte jättemycket faktiskt. Det var bara endast i skolan. Mm. Var ni goda vänner? Eller hur såg det ut? Alltså vi var... Alltså, jag är typ rätt så nära med alla i klassen, så jag skulle också kunna säga att jag var rätt så god vän med honom. Mm. Okej. Ja, men vad bra, då vet vi det. Jag tänkte att du skulle få berätta lite grann om saker som hade hände i mars i år. Jag tänker att du kanske vet vad det är jag vill att du ska berätta om. Ja. Kan du göra det, så kommer jag med lite frågor sen. Yes, det är bara... vilken del ska jag börja med? Alltså, det är lättare om du typ börjar ställa frågor. Ja. Okej, då gör jag det. I mars i år, hade du någon kontakt med Camillo då? Ja, via sociala medier. Via sociala medier. Hade ni någon kontakt i skolan också? Ni var båda i skolan? Yes. Mm. Bad Camillo dig att göra någonting? Ja, det var han med. Och vad var det? Det var så att Camillo kom fram till mig och det var inte bara jag han bad, utan det var några andra också som jag minns vet. Och då så bad han mig om jag kunde köra bil någonstans. Jag visste inte direkt vart det var. Och så besvarade jag på att jag inte hade körkort just nu och jag kan inte göra det. Helt enkelt, det är olagligt. Så. Så jag typ förnekade hans förslag. Mm. Och du sa att han bad, det var inte bara dig han bad göra det. Vilka mer var det som Camillo bad? Det var även Buruk. Även Buruk. Buruk med Brato. Mm. Kommer du ihåg när du fick den här frågan? Datumet minns jag exakt inte. Mm. Men det var strax... Det kan vara nog på en torsdag eller på en fredag. Mm. Jag är rätt så säker på att det var en fredag eftersom på lördagen, dagen efter, skulle Buruk åka iväg någonstans. Mm. På så sätt sa även Buruk att han inte skulle göra det. Okej. Okay. Så Buruk svarade att han inte kunde för han skulle iväg. Exakt. Mm. Kommer du ihåg var någonstans ni skulle köra? Nej, det enda jag fick reda på att... Eller det enda uppdraget han sa att jag skulle göra var att jag skulle bara köra bilen mitt ute ingenstans. Mm. Och sen skulle jag även få betalt på det. Mm. Hur mycket skulle du få betalt? Det var ungefär 500 kronor. Mm. Vem var det du skulle köra? Jag vet faktiskt det. Den delen vet jag inte. Skulle du köra Camillo eller var det någon annan? Utan jag fick bara reda på att det skulle ligga en kropp i bilen. Ja. Och det enda grejen jag skulle göra är bara köra bilen. Ja. Och det började först med att han frågade mig, är du väldigt duktig på att köra? Eftersom tidigare när han ställde mig den frågan talade jag med mina vänner om att så här, vem är duktigast på att köra och så vidare. Mm. Och på så sätt kom han in i konversationen och ställde mig den frågan. Mm. Mm. Men det skulle ligga en kropp i bilen. Det stämmer. Mm. Hur fick du reda på det, att det skulle ligga en kropp i bilen? Det var där han sa till mig, Camillo. Mm. Och vad var det för typ av kropp? Människokropp, antar jag. Mm.
Och varför skulle den här människokroppen ligga i bilen? Den delen vet jag faktiskt inte. Mm. Vet du någonting om, mer än att det var en människokropp, vet du om det var en man eller en kvinna eller ung eller gammal eller? Tidigare berättade Camilo om att hans lillebrors flickvän blev våldtagen av killen som blev mördad helt enkelt. Mm. Och de ville hämndas och på så sätt så ville de lägga kroppen i bilen och bara köra mig till ingenstans. Det är typ det är den delen som jag vet. Mm. Så Camilos lillebrors flickvän hade blivit våldtagen? Yes. Mm. Och vad vet du, när berättade han det här om lillebror och flickvännen? Datumet vet jag faktiskt inte, utan han berättade innan han frågade mig om att köra bilen. Mm. Så det var typ, antingen, jag tror det var veckan innan om jag minns rätt. Mm. Och vad skulle hända med den här personen, han som hade våldtagit lillebrorsans flickvän? De planerade för mord. Mm. Och när han först berättade så trodde jag inte på honom. Eftersom dagens ungdomar skojar väldigt mycket om att jag kommer mörda honom eller jag kommer döda honom också och så vidare. Så först tog jag inte honom på allvar. Mm. Därefter när han förklarade, han berättade till mig i fredag, alltså veckan efter. Mm. Så det var en chock för mig. Mm. Men var, är det liksom en slutsats du drog eller berättade Camilla att det skulle vara den här personen som skulle ligga i bilen? Utan jag gjorde bara själv en koppling. Mm. Så när han sa ju till mig att det kommer ligga en kropp i bilen. Mm. Och veckan innan så berättade han om att han planerade att mörda en man. Och då på så sätt gjorde jag en koppling tillsammans. Mm. Sa han någonting om hur den här personen skulle mördas? Nej. Mm. Sa han vilka som skulle mörda personen? Han sa inte vilka, utan han sa bara antal personer som skulle vara med. Mm. Så, om jag minns rätt så var det 4 andra personer som var med i bilen. Och förlåt, var det 4 andra personer som skulle vara med i bilen? Ja, om jag minns rätt. Mm. Yes. Sa han någonting om hur många som skulle vara med och mörda den här personen? Nej. Nej. Hade du någon uppfattning om vilka de här 4 andra personerna skulle vara? Nej. Nej, det har jag inte. Nej. Och hur många gånger får du, är det en gång som Camilo berättade för dig eller är det vid flera tillfällen? Det var i flera tillfällen. Mm. Alltså det är inte att han, eller det var ju mer än 2 gånger han hade berättat. Okay. Men han hade även berättat till flera andra i omgivningen. Och på så sätt får jag också reda på det i flera tillfällen. Okej. Okay. Och vid vilka tillfällen är det som han berättade direkt till dig? Det var på fredag. Och det var det enda gången han berättade alltså direkt till mig. Mm. Yes. Och vad han kom fram till det, alltså han kom fram till mig och berättade. Mm. Och den här fredagen, var någonstans är ni då? Vi var på andra våningen i vår skola, vid sofforna där. Mm. Där var vi. Var det någon annan som var närvarande då? Eller var det bara du och Camilo? Det var jag och Burik som var där. Mm. Och vad är det du har fått höra från andra personer om detta? Det var bara samma sak om att han skulle mörda en man. Eftersom den man hade våldtagit hans lillebrors flickvän. Mm. Och det var bara det. Alltså det ordet. Alltså jag fick bara höra om och om igen, samma sak om och om igen. Mm. Och vilka andra personer var det som berättade det här för dig? Det var väldigt mycket Burk som hade också berättat. Mm.
Och minns du hur Buruk reagerade på det här? Alltså först när alla fick reda på det så alltså ingen trodde på det i början. Alltså vi tog det så här. Alltså typ det var ju chock i början, ja. Men vi typ borstade bort tanken. Alltså vi tänkte inte väldigt mycket på det. Och när vi såg hur hans reaktion var, alltså Camille när han berättade, så vet vi att alltså, det var ju sanningen han berättade. Okej. Och hur kan du bara berätta, hur förstod du det, att det var sanningen han berättade? Eftersom han var väldigt seriös om det och han skämtade inte om det. Och alltså på sättet som han berättade, han uttryckte sig på ett sätt som var väl genomtänkt. Okej. Okay. Han säger till exempel, ja men jag ska mörda den här personen. Och sen veckan efter säger till honom, om du kan köra bil, då kan vara en kropp i bilen. Okej. Och efter den här fredagen, hörde du någonting mer om det här då? Nej, inte väldigt mycket, men därefter kom det på nyheterna och sånt. Och på så sätt fick jag väl reda på det ännu mer. Men innan du läste om det på nyheterna så hörde du inget om det? Nej, eftersom Camilo var inte i sinlig i skolan direkt. Nej. Jag tänkte höra lite grann om Buruk också. Vet om han hade någon annan kontakt med Camilo efter den här fredagen? Ja, det hade han. Kan du berätta om det? Jag minns inte exakt datumet, men han ringde mig på en sen kväll. Och där han berättade om att Camilo och en till person bad honom att komma ner. Det var Camilo som först ringde upp honom och sa till honom att du Buruk, jag vill bara träffa dig, kan du komma ner? Jag står precis utanför din port, kom bara ner till källaren. Och jag antar att Buruk och Camilo var ändå rätt så nära och Buruk tänkte inget illa om Camilo, så han gick ner till källaren där han träffade på Camilos storebrorsa som drar ner honom till källaren och tar fram en kniv. Och när han tar fram knivet så börjar han hota Buruk. Och säga att Buruk ska ta ut pengar. Att han ska först få en swish och därefter ska han ta ut pengar. Och Buruk var väldigt rädd, han var väldigt chockad. Och på så sätt så gjorde han bara det de sa till honom. Därefter händelsen så ringde han upp mig direkt och bara förklarade. Och han sa även om att de försökte göra samma sak. De försökte få Buruk att ringa andra få Buruk att ringa Buruks vänner. Och få dem även att ta ut ännu mer pengar. Den därefter ringde Buruk med och berättade vad som hände. Sa han någonting om den här storebrorn? Hade han något namn på den personen? Nej. Vad var det för pengar? Fick du reda på vad det var för pengar som Buruk skulle ta ut? Jag är väldigt osäker. Alltså jag vill inte säga något fel summa direkt. Men jag tror det var ungefär 5000 kronor tror jag. Och vet du vems pengar det var? Ja, det var... förlåt, jag vet exakt inte mannen som blev mördad, hans namn direkt, men det var ju hans pengar. Okay. Och hur vet du det? Buruk berättade om att de hade med sig en annan telefon. Och de förde över pengarna, alltså via Swish till Buruk. Och bad honom att ta ut pengarna. När fick du reda på att det var mannen som de hade mördats pengar? Det var samma kväll som Buruk berättade till mig.
Visste du då att en person hade blivit mördad? Ja. Mm. Eller jag var väldigt osäker eftersom, men det var en koppling jag själv gjorde. Så jag tänkte, hur kunde de få tag på mannens telefon? Och han bad mig om att en kropp kommer ligga i bilen. Så det är den koppling jag gjorde själv. Okej. Okay. Men berättade Buruk eller Camillo eller någon annan någonting för dig om det faktiskt var någon som hade blivit mördad? Det var utan... Buruk berättade till mig. Och sen därefter kom det ju på nyheterna. Okay. Kommer du ihåg ungefär när Buruk berättade det för dig? Nej, jag minns faktiskt det. Nej. Jag har hört det så många gånger så att jag minns det exakt första gången han berättade. Okay. Kommer du ihåg ungefär när det här med pengarna och bankomatuttaget, när det skedde? Det var en period efter Camilo hade frågat jag och Buruk om vi kunde köra bil. Mm. Mm. Jag tror det var förmodligen veckan efter eller två veckor efter. Okej. Jag tänkte höra lite mer om den här körningen. För när jag frågade dig idag så sa du att det var en kropp och det var fyra personer som skulle finnas i den här bilen. Men du vet inte var någonstans. Nej. Körningen skulle ske. Vet du om det var i Uppsala eller om det var någon annanstans? Det Camilla hade sagt till mig var att jag skulle köra bilen mitt ute ingenstans. Det var exakt så han hade sagt till mig. Okej. Okay. Så jag vet exakt vart. Mm. Har du någon uppfattning om hur långt borta det här skulle ligga? Jag tror jag själv tänkte att det skulle vara lite... En bit bort från Uppsala, tänkte jag. Ja. Ja, exakt. Men det var ingenting som någon sa, utan det var bara mitt ute i ingenstans. Ja, det var det så. Okej. Då tänkte jag göra som så att jag ska lämna över till min kollega som ska få ställa någon fråga till dig. Hon kommer i bild här. Hej Sam. Tjena. Hej. Du, jag bara undrar så här. Du berättar att Camilo har planer på att mörda någon och du kanske inte riktigt tog det på allvar om jag förstod det rätt. Det stämmer. Berättade du om det här för någon? Det var ju Buruk jag berättade till. Jag tänkte prata med någon vuxen om det här, liksom larmade du om det? Inte i början direkt. Alltså det är som sagt, väldigt många ungdomar skojar ju om att mörda folk och så vidare. Och i början tog jag inte honom på allvar. Och på så sätt tänkte jag, men det är inte värsta grejen. Och därefter, när Buruk ringer upp mig efter händelsen i källaren. Och i källaren, då får jag reda på att men det här sker ju på allvar. Det är helt seriöst. Mm. Och berättade du då för någon vuxen eller polisen eller någon? Alltså det var ju då, typ, så fort Buruk hade... ringt upp mig, så kom det så här, typ dagen efter eller en liten period efter i nyheterna. På nyheterna, och då var ingen idé att... tänkte jag. Jag tänkte att alla visste ju det redan. Men du tänkte aldrig att du skulle liksom prata med någon om det? Eller jag sa ju först i Buruk, men du har ju blivit utsatt där och sånt där. Så det är väldigt viktigt att du tar och anmäler det här och så vidare. Men det gjordes inte? Det var så att polisen kom hem till Buruk så direkt efter, eller dagen efter när Buruk hade mottagit pengarna och sen swishat vidare. Och då valde han att inte berätta i början. Men sen därefter så sa jag till honom, men berätta, det har ju blivit hotad och så vidare. Mm. Sen så gjorde han. Så berättade. Tack, då har jag inga fler frågor. All right. Du har inga fler frågor, nej. Då har vi andra som ska ställa frågor till det. Vi börjar med målsägande biträde, Ebru Tok. Inga frågor, tack. Inga frågor. Och sen har vi fem stycken försvarare här innan vi börjar i vanlig ordning därifrån. Då. Desiree Mosefor. Nej, tack. Nej, Anna Hedlund. Ja, jag har en fråga till dig.
Du var ju på förhör i slutet av maj. Yes. Om det här. Hur mycket har du tagit del av vad som har stått i media och har du läst någonting om det? Har du pratat om det här? Nej, inte väldigt mycket. Vad sa du? Jag har inte kollat väldigt mycket i media. Nej, har du kollat någonting i media eller har du sett någonting? Typ det enda jag såg var lite kort vid nyheterna och det var mitt förhör. Typ. Det var bara det. Exakt. Ditt förhör, vad menar du då? Alltså bara förhöret var ju ute. Och det är typ det enda jag kollade på. Typ. Och nyheterna väldigt kort. Okej, vad då? Vilket förhör var ute? Jag förstår inte riktigt. Förhöret som jag hade med polisen. Ja, har du tagit del av det menar du? Exakt, så jag kollade ju på det och sånt. På det förhöret? Ja. Ja, okej. Och när kollade du på det då? Väldigt ett tag sedan, minst exakt. Okej, du har pratat om att du har sett någon bild i förhör. Ja, det har jag. Ja, när såg du den och vad var det på den då? Det var bild på Camilo, hans bröder och även hans lillebrors flickvän var det. Ja, okej. Nästan. Ja, jag stannar där. Mm. Och då fortsätter vi mot Ankok. Ja, jag har någon fråga till dig, Shakur. Jag undrar, alltså när Buruk berättade det här till dig, att han skulle ta ut pengar eller hade blivit hotad eller hur du sa. Kommer du ihåg när det var? Något datum eller om du gick i skolan den veckan eller hur? Det enda jag minns var ju bara att han ringde mig på en sängkväll var det. Ja. Jag är rätt så säker att vi gick i skolan under den tiden. Du är inte säker på det? Eller? Jag är väldigt säker på att vi gick i skolan under den tiden. Mm. Och förklara han varifrån de här pengarna kom då som swishades över till honom. Han förklarade om att han alltså gjorde en koppling till att ja, men han såg i telefonen, en annan telefon, där de hade swishat honom pengar och så vidare. Men vems telefon det var fick du? Några upplysningar om det då? Han själv gjorde kopplingen till att det var ju mördade mannen, helt enkelt. Det var du själv som gjorde den kopplingen och drog den slutsatsen? Det var det Burik hade även berättat till mig. När berättade han det? Det var på samma kväll, eller samma period. Ja, samma period, men var det samma dag, samma kväll som han berättade att han skulle ta ut pengar? Ja, jag träffade honom även dagen efter. Ja, men jag frågade om det var samma dag som han skulle ta ut pengar. Det stämmer. Och nu ser du att det var påföljande dag som han berättade det här till dig. Nej, det jag sa var på kvällen efter händelsen när Burik ringde upp mig. Efter händelsen hade skett så ringde Burik upp mig samma kväll och berättade hela historien. Att det var en mördad mans pengar? Yes. Det har du inte nämnt ett ord om tidigare i dina förhör. Är du säker på den saken? Jag är väldigt säker på den delen. Och du sa inte det spontant heller när du hördes av åklagaren att det var samma kväll som han skulle ha ringt dig en gång till och berätta att det var den mördade mannen? Nej, Burik hade inte ringt mig igen utan det var samma kväll han hade berättat och dagen efter så träffades vi igen och så förklarade han mer på djupare. Ja, men då är det alltså inte samma kväll som det händer, utan då är det påföljande dag som han berättar någonting till dig. Utan han berättade på samma kväll via telefonen, så träffar jag honom även dagen efter. Så han berättade ju fortfarande på samma kväll. Jo, han berättade att han hade tagit ut pengar samma kväll. Det stämmer. Men han berättade att det var en mördad mans pengar, det sa han inte på det påföljande dag då. Är det inte så du menar? Nej, utan han sa först allting via telefonen till mig. Därefter träffade jag upp honom. Och dagen efter. Ja, det är dagen efter. Ja, men han ser ju på samma kväll, dagen innan.
Att? Att han tog ut pengar och det var ju mördare person, alltså den person som blev mördars pengar. Och han hade ju fått swish av Camilos storebrorsa. Det var det han sa. Jo, men du sa tidigare att det var du själv som drog den slutsatsen att det hade med den mördade mannen att göra. Du sa ingenting om att det var Buruk som påstod det. Utan det var Buruk som berättade till mig på kvällen. Och Buruk berättade själv att han var inte säker på det. Så han förklarade det till mig. Och sen sa du även slutsatsen på att det var mördarens pengar. Ja tack, jag har inga fler frågor. Tack så mycket. Fortsätter vi med Stefan Wallin. Ja, tack. Hej Shakur. Tjena. Du, bara så att jag förstår. Camilo ber dig köra en bil. Nästa väl. Utanför, ute, i ingenstans. Och Camilo berättar för dig att det ska ligga en död kropp i den bilen. Har jag förstått det rätt då? Att det ska ligga någon, det ska ligga kropp i bilen, sa han. Berättar han det för dig? Yes. Och det är du säker på? Ja. Jag har uppfattningen att du har sagt annorlunda i förhör. Jag tänkte hänvisa till ett förhör med rättens tillåtelse på sidan 310. För du kommer ihåg att du blev förhörd av polisen? Ja, det kommer jag. Ganska noggrant. Inte allt vi hade sagt tidigt, eftersom det var ju väldigt länge sedan. Så jag minns inte exakt vad jag sa ord för ord direkt, men gott minns jag. Till polisen berättar du att Abdi Shakur säger att Camillo sa att hans uppdrag var att köra utanför Uppsala i någon skog. Han nämnde inget koncept. Abdi Shakur skulle alltså skjutsa Camillo. Så berättade du för polisen. Den delen är väldigt osäker på. Ja, men det står så i förhöret. Att jag skulle skjutsa Camillo. Ja. Den delen är jag väldigt osäker på. Och sen säger du i samma förhör, två, tre stycken nedanför, Abdi Shakur berättar att Buruk berättat för Abdi Shakur att Camillo sagt att de skulle köra ut med någon död kropp i skogen. Att det var Buruk att har berättat. Buruk, hade, Camillo pratade med Buruk där efter mig. Ja. Och på så sätt kom Buruk fram till mig och berättade. Ja. Men det är alltså inte Camillo som berättar för dig att det skulle vara någon Camillo. Camilo förklarade det till mig i början och jag var i omgivningen så jag hörde det också. Okej, men du berättar nu att Camilo har berättat för dig, men så har du inte sagt i förhöret. Där sa du att han nämnde inget koncept. Är det... Rena, jag är osäker på att den delen är väldigt osäker på. Det jag vet är att Camilo frågade mig om jag skulle köra bil och i bilen kommer ligga någon kropp. Det var det han hade sagt till mig. Ja, fast till polisen har du sagt att det är Buruk som berättar det för dig, inte Camilo. Det var ju Camilo. Förlåt, nu sa du att först jag talade med Camilo i början. Och därefter så sa jag att Buruk hade talat med Camilo. Därefter så hade han talat med mig igen. Det var det jag sa. Att Buruk hade berättat för dig, vad Camilo hade sagt. Först talade Camilo med mig. Därefter talade Camilo med Buruk. Och sen kom Buruk till mig och talade med mig vad Camilo hade sagt till honom. Ja. Så var det. Men hur är det nu, Shakur? Är det Camilo som pratar om någon död kropp eller är det Buruk som pratar om någon död kropp? Camilo kom först fram till mig och sa, han bad mig om jag skulle köra bil och en kropp kommer ligga där. Därefter ställde Camilo samma fråga till Buruk. Och sen Buruk kom fram till mig och sa exakt samma sak som Camilo hade berättat till honom. Varför berättar du inte så för polisen, Abdi Shakur? Det var ju det jag berättade. Annars är jag väldigt osäker på den delen. Det är rätt viktigt. Det är rätt allvarligt, Abdi Shakur. Det är rätt viktigt att du försöker komma ihåg precis som det var. Mm, det är jag. För som sagt, polisen har sagt att Camilo nämnde inget koncept. Du skulle skjutsa Camilo. Det är så du har sagt till polisen. Jag är väldigt osäker på den delen. Mm, den är viktig. Om det är Camilo som har sagt något eller om Buruk har sagt något till dig. Det är jag säker på att Camilo hade kommit fram till mig och sa till mig att jag skulle köra bil och en kropp kommer ligga där. I bilen. Okej. Okay. Det kan ju också vara att jag minns ju andra saker bättre än vissa. Jag kan respektera det, Shakur. Mm. Det är viktigt att du säger att du är osäker då.
Nej, men jag är väldigt säker på den delen. Okej. Okay. Annars är det klart och tydligt att jag är osäker, kommer jag säga. Sen berättar du på åklagarens fråga att du trodde inte på det här. Till att börja med. Nej, inte i början, nej. När sa du att du förstod att det här var någonting du trodde på eller någonting som var riktigt? Var det? Det var ju därefter när jag ser det på nyheterna. Då trodde jag på att detta var på allvar. Och efter att de hade hotat Burg. Ja, nu det är ju två olika tidsperioder. Eller hur? Mm. Är det när du ser på nyheterna eller när de hotar Burg? Förlåt, kan du upprepa? Är det när du ser det på nyheterna eller är det när de påstås ha hotat Burg? Det är typ både och, för båda de perioderna är väldigt nära varandra. Är din uppfattning att det kommer på nyheterna ungefär samtidigt som de hotar Burg? Eller inte exakt samtidigt, men de skiljer sig inte långt från varandra. Och det är så att efter när Burg berättar i början, så därefter så får jag också reda på nyheterna och då tror jag det mer på allvar, helt enkelt. Tar jag det mer på allvar. Men du, Shakur, alltså jag förstår, när Burg samma dag som han har tagit ut de här pengarna och är det som han ringer dig och berättar om att han har tagit ut de här pengarna och att han har blivit hotad? Är det så? Förlåt? Är det samma dag som Burg har tagit ut de här pengarna som han ringer till dig? Ja, det är samma dag. Han ringer mig på kvällen. Bara. Ja, okej. Mm. Och ungefär samtidigt är det din upplevelse att det här kommer ut på nyheterna? Inte exakt samtidigt direkt, utan ungefär en till två veckor efter så kommer det ut på nyheterna om att en man är borta typ. Okej, okay. Men du tog det på allvar när Burg ringde eller en två veckor senare när det kom på nyheterna? Alltså jag tog det på allvar. Jag sa till Burg om att anmäla detta till polisen. Mm. Det var så jag sa till Burg. Hade du någon kontakt med Camillo efter det här? Nej. Ingenting? Inte direkt. Har ni sålt kläder till dig från Camillo? Camillo, det var under en väldigt lång period tidigare allt det här. Så hämtade Camillo en fin tröja till skolan och jag köpte av honom. Så det var flera tillfällen jag hade swishat honom. Ja, men det var långt tidigare än det här, är det så? Ja, det stämmer. Och det var därefter jag hade swishat honom. Okej. Okay. Om jag säger och påstår att du har swishat honom den 31 mars för kläder, 500 kronor. Det stämmer. Och är det långt innan det här som du påstår har sagt så? Nej, grejen det var så att jag skulle swisha honom, men då hade jag inte pengarna under den perioden. Och det var då därefter jag hade swishat honom. Allting, så jag vill inte vara skyldig honom något direkt. Har du klippt Camillos hår? Nej. Aldrig? Nej, det har jag inte. Jag är lite tveksam. Kan du ha klippt Camillos hår? Efter det här? Efter? Inte direkt, tror jag inte. Nej. Du, är det riktigt att Burg berättade om att det var, han blev hotad med kniv och neddragen i en källare? Är det så du beskriver det Burg berättar? Yes, det var det han berättade. Och du trodde på honom? Ja. Han är min närmaste vän. Det är klart jag tror på honom, för jag hörde ju på rösten och han grät i bakgrunden och han var väldigt chockad. Så jag trodde jag på honom. Okej. Okay. Ja, tack, jag stannar. Mm. Och fortsätter Annika Nisser. Inga frågor, tack. Inga frågor. Jag har en fråga till. Ja, en kompletterande fråga. Han är rund igen. Ja, jag tänker lite på det här. Du sa att det skulle vara fyra personer i den här bilen. Mm. Den uppgiften, det är ingenting som du har nämnt i ditt förhör när du var hos polisen. Nej. När blev det klart för dig att det var fyra personer i bilen? Det var så att tidigare när polisen förhörde mig så var jag väldigt nervös. Jag tänkte inte ordentligt igenom vad jag sa. Så det kan också vara saker som jag sa bara på, alltså spot on direkt, utan
nu när jag har tänkt igenom så minns jag exakt att Camilla hade berättat att det skulle vara 4 personer. Så du kommer ihåg det bättre nu menar du? När jag typ tänker igenom det jag har sagt och har läst igenom förhöret så vissa delar minns jag bättre. Okej. Sen tänkte jag höra det här med, du berättade ju om den här våldtäkten mot en flickvän. Mm. I ditt förhör så har du uppgett att det där är ingenting som Camillo berättar för dig utan du har hört det när han pratar med någon annan. Det var ju från omgivningen jag hörde. Det var det jag sa också. Alltså det är ingenting som du har fått berätta till dig på något sätt utan det har du hört av andra. Camillo, det var på första våningen där jag bad och direkt efter när jag var klar så talade Camillo med någon. Och du vet när man ber så kan man inte kolla upp direkt utan jag kollade ju ner. Så jag såg inte exakt vem han talade med men jag hörde ju att vad han hade sagt och sånt där. Och på så sätt får jag rädda på det eftersom väldigt många andra skolor får också rädda på det. Okej, ja, inget annat. Mm. Är det då en ytterligare fråga? Är det inte? Då stänger vi av inspelningen.